Isidor Ronaldo. Är det Ronaldo Isidor? Ja, han är Isidor Ronaldo. Kommer han göra mål? Ja, det är frågan. Gör du mål eller så kan du visa hur man gör det. Ronaldo, här kommer Ronaldo. Han ska göra mål. Ronaldo i röda laget. Han ska försöka göra mål. Ska jag kolla mål? Ronaldo. Ronaldo. Ska Ronaldo klara det? Ja, han har fastnat i målet. Han har fastnat.